Eh, uppgift 2 eller uppgift 6.2a punkten 2. Nej, negativ 2 och 5 ligger på linjen. y är lika med kx minst 3. Bestäm värdet på k. Så har vi y. Så y i är lika med kx. Med 3. Så har jag i. Vi kan använda den här punkten. Så har jag i som är 5. K. Multiplicerar med negativ 2. Subtererar med 3. Adderar vi med 3. Adderar vi med 3 i båda led. Så har vi 8. Den här blir 0. Så har, två. Vi där har vi negativ 2k. Vidare med negativ 2. We med negativ 2 Sukko je lika figura